dags igen för lite fotande. Jag befinner mig i Lysekil, Stångehuvud, närmare bestämt. Det var länge sedan, jag har bara varit här en gång innan och det var säkert 5 år sedan jag var här. Så det är riktigt kul att komma tillbaka. Jag märker att det blåser en del, så jag hoppas att... för att det ska låta minst med blåsten. Ja, det är torsdag. Ledig från jobbet. Och då tänkte jag dra iväg på en tur. Jag var sugen på västkusten, så det fick det bli. Jag befinner mig just nu vid det klassiska lilla huset. Ja, en riktigt fin plats. Det är många fotomöjligheter alltså. Klockan är 6:20, så det är alltid en stund kvar innan solen går ner. Solen går väl ner mellan 9:30 någon gång. Så det är länge kvar. Så jag hinner gå omkring och reka lite, tänkte jag. Se vart jag ska. Jag drar in ganska mycket moln också. Jag vet inte om det är bra eller negativt. Det kan vara ganska positivt om det inte mulnar igen helt, för då är det tråkigt. Det jag saknar är lite mer vågor, så jag kan slå upp mot klipporna, men det, ja, det är inte så noga det heller. Man får göra den bästa situationen, det är lite av charmen tycker jag. Nu ska jag gå omkring lite och reka som sagt, så se vart jag befinner mig senare. Det var nog väldigt positivt med att det drog in en del moln. Jag hoppas inte drar in för mycket bara, så att allt ljus försvinner. Men det märks. Det var en härlig liten hamn. Väldigt västkustensk. Väldigt Bohuslän tycker jag det är. Jag är på väg bort någonstans på andra sidan där. Jag ser om det går att fota där. Bakom mig. Det stora molnet har kommit bakom här, det är Oskar. Jag vet inte om det hörs, men det mullrar på alltså, det kommer hitåt. Förhoppningsvis blir det ingen regn i alla fall. Väder åt ena hållet och solnedgång åt andra. Det kan inte bli bättre. Ja, jag är på väg tillbaka igen till andra sidan. Jag tyckte det var... fanns inte så många... Jo, det fanns fotomöjligheter, men jag tror nästan det är bättre där borta. Men det var så mycket folk där borta förut, men jag hoppas att ovädret skrämde bort de flesta. Det såg de lugnare ut nu i alla fall, så jag tänkte gå bort dit igen och säga. Jag började nu. Det blåser väldigt mycket mer. Jag hoppas jag hörs.
Här var det lite lugnare när jag kom in till huset. Nackdelen med det här stället det är att inte, man kommer inte så nära vattnet faktiskt. Utan det blir mest stora översiktsbilder eller vad man kan säga. Det är kul det med. Och det är väl inte något fel att fota det heller, men jag vill gärna haft lite vågrörelse in i förgrunden på bilden och så här. Det finns säkert att hitta också, men nu är inte jag känd istället. Eller känd här, så nu vet jag inte riktigt vart man ska gå. Så man får nog vara här några gånger och gå omkring länge och liksom och leta så man hittar alla bra ställen. Men jag har sagt det förr, jag tycker det är tjusningen när man kommer till ett nytt ställe så här. När man inte vet hur det ser ut, inte vet hur ljuset landar på landskapet och sådär liksom, så får man göra det bästa situationen. Och det tycker jag är lite av utmaningen att fotografera. Att man får, det ska inte vara enkelt liksom, för då blir det tråkigt. Men ja, denna gången så blir det nog mest stora översiktsbilder liksom, som ni har sett hittills. Klockan är väl 9 nu, skulle jag tro, snart i alla fall. Så nu rör det inte länge innan det blir mörkare och mörkare. Så får jag väl se om det, vad som händer med ljuset. Just nu är det inte supermycket. Jo, det är alltid en del ljus, eller fint gyllene ljus här och där alltså. Men de mörka molnen drar in, sakta men säkert. Vi får se vad som händer. Jag stannar ju såklart kvar här så länge det är ljust och det går att fota. Och sen drar jag hemåt. Ja, jag fick ta på mig en vindjacka för att det började blåsa så kallt här. Så, ja, jag vet inte vad som händer med ljuset egentligen. Det verkar inte bli super, eller super, det har redan varit grymt fint ljus idag tycker jag. Så jag ska inte säga att det har varit dåligt ljus, det är fel att säga. Det har varit bra ljus. Men däremot så kommer det nog inte bli bättre än vad det har varit redan. Så är nog bättre att säga. Men jag ska fortsätta fota omkring så länge det går att se någonting. Det dröjer väl inte så väldigt länge kanske. Det mörknar fort nu för nu på grund av molnen som finns här. Så ja, jag visar upp några bilder på det här huset med långa slutartider. Jag har fotat från lite olika vinklar. Och sen avslutar jag denna videon med att säga tack för att ni tittade. Tycker ni det var kul så ge mig gärna en tumme upp. Lämna gärna en kommentar om vad som helst. Och vill ni se mer videor i framtiden så prenumerera gärna på kanalen. För det kommer mer videor, fler resor. Så hörs vi väl vid en annan tillfälle på en annan fototur. Får ni ha det så gött. Tjabba!